Ja, stort grattis Linnea. Tack så mycket. Du, hur gick tankarna inför den här finalen? Jag var faktiskt inte så nervös som jag brukar vara. Alltså, det kändes rätt lugnt och jag tänkte bara gå in och spela mitt spel. Och, ja, det gick bra. Ja, du hade lite jobbigt i första set, underläget 2-5-0-40. Mm. Jo, ja. Vad hände sen? Ja, alltså, jag tyckte jag spelade väldigt defensivt fram till dess. Så jag förlorade mycket på det. Och sen från 2-5 så började jag slå till bollen och få lägen. Och sen så, det gick bra då. Mm. Och andra set, det var... Ja, det rann det på bara? Ja, exakt. Jag gjorde det flest på. Jag fortsatte min plan och det gick bra. Mm. Och en lång väntan här på matchbollen. Ja. Var den inne eller var den ute? Ja, jo, men den satt i slut. Precis. Du har ju haft en häftig sommar. Jag tänkte passa på att fråga dig om det också. Du var ju med på OS, ja. Ungdoms-OS tillsammans med Patrik Munkhammar. Hur var det? Jo, det var väldigt kul. En riktig upplevelse. Det var väldigt kul att få se både andra sporter och se de bästa tennisspelarna. Så det var jättekul. Vilket väger tyngst, vara med där eller vinna ett SM-guld? Det är svårt alltså. Båda var lika roliga. Vad har du att se fram emot närmast? Jo, det är en ITF nu i Malmö helgen, så det är väl det som är nu. Mm. Och framöver? Mycket tennis, det är väl kanske någon ITF på vägen, men mest träning. Mm. Bra, stort grattis! Tack så mycket!